تهيأ. Fem, fyra, tre, två, ett, kör. Höger 3, 30, öppen vänster 1 i vägskäl. Dike ytter, 50. Höger 5 minus och vänster 4 plus över krön 50. Och vänster 5, 60 och höger 4 plus till vänster 3 minus halv lång. Till höger 5. 40, vänster 4 plus 120. 4 plus 120. Vänster 4 minus 50. Pass höger 6, 30. Lyft ej, höger 4 plus halv lång. Nöj på 3 plus över krön. 30. Nöj på 3 plus här. 30. Vänster 5 över krön 30. Och vänster 4 plus 60. Och höger 3 sten inor. 120. Höger 4 plus halv lång 40. Vänster 5 40. Litet krön i höger 3 plus 30. Och vänster 2 30. Vänster 4 och höger 3 öppnar 150. Vänster 6 över litet krön 80. Och höger 4 över krön, 450. Höger 5 minus vid lada 30 och vänster 5 över krön, 80. Och håll i, håll i, håll i. 80 och höger 5 minus 50 och pass upp höger 5 till vänster 4 över krön, lucka. Vänster 4 över krön här, lucka. 80. Krön till vänster 5 minus 60, vänster 4 minus och höger 4 plus sten inor. Till vänster 5 och höger 3 plus 30. Vänster 3 sten inor 30. Pass höger 3, nöj på 2 halv lång i vägskäl. Nöj på 2, 40. Sten vänster 2 plus över krön till öppen höger 1, till öppen höger 1 i vägskäl. 80. Vänster 3 halvlång. Kast sten in och öppnar över krön 50. Och höger 3 över krön 40. Vänster 5 nöj på 4 lång över krön 80. Höger 4 öppnar över lite krön 80. Vänster 5 minus över krön halv lång 40 och höger 5 60 och vänster 5 minus 60 och höger 5 minus 40. Höger 5 minus 40 här. Vänster 4 öppnar 50 och pass höger 3 över lyft. 50 och pass höger 3 över lyft här. 50. Höger 3 sten inåt till vänster 4 80. Långt krön 80 och vänster 3 minus 60. Höger 3 minus halv lång 40. Höger 5 minus 60. Vänster 6 över lång krön i höger 6 100 och vänster 1 plus. Håll i, håll i. Vänster 1 plus i vägskäl smalt. 50. Krön 60. Vänster 5 är 100. Vänster 5 minus och lyft 100. Och hornhåll höger i vägskäl. Håll i. Hornhåll höger här. Och sen höger 3 minus. Vänster 5 minus och till höger 3 halv lång. 30. Och lyft 250. Och öppen vänster 1 i vägskäl. Håll dig in nu. Öppen vänster 1 alltså. Vänster 4 plus över krön 200. Krön 150. Håll dig över. Och höger 3 plus halv lång 300.
Krön är i höger 4 minus 40. Och vänster 3 plus över krön, sten in norr. Mål 60. Höger 4 är 150.